Hej och välkomna till Linneas filmer. Idag ska jag testa godis som jag aldrig har smakat. De är nya för mig. Och alltså, de kanske har funnits i kanske 2 år innan. Det vet inte jag. Men jag har i alla fall inte träffat. Alltså idag har jag blandat ihop så mycket ord. Fast jag har inte smakat de här förut. Kan vi se vad det är? Fast jag säger inte nu utan det är bara lite snabbt. Så det var de godisarna jag tänkte testa. Sen har jag också en spottskål. En spottskål. En vanlig skål. Sen så har jag ett glas med vatten. Ett glas med vatten. Men jag tycker att vi kör igång med den första godisen. Vilken godis? Jag tar den här. Alltså för att det inte ska bli för lång video så tänker jag göra tumme upp eller tumme ner. Eller mitt emellan. Idag är det lördag. Jag tror inte den här kommer upp på en lördag då. Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Men för mig är det lördag. Det är bara en skugga. Ja. Så där ser den ut. Den är ljusblå och sen ljusrosa. Sen den här. Socker. Socker, typ. Ja, något sånt. Just ja. Nu. Jag var i Uppsala på Gränby, och i Gränby i Uppsala finns det en affär som heter ICA, som det finns i flera städer, en affär som heter ICA. Så där var jag, handlar om de här godisarna. Så den ut, så vi testar först den mörkblå, eller ljusblå, herregud. Det är svårt att beskriva vad den här smakar. Här är ett hål. Det är en garderob. Här. Där. Ja. Ja. Alltså jag vet inte hur man ska förklara vad den här smakar. Typ lite surt. Och sen lite blåbär. Och på Gränby klippte jag också håret. Ja. Typ dit var det förut. Nu är det hit. Ja, nu är den här smakad. Den här är god. Den här blåa sedan. Jag tar upp allt. Rosa. Oj, förlåt. Typ lite hallon eller jordgubb. Sur. Alltså det var svårt att säga vad den här smakar. Men
Jag blev törstig. Men nästa kör vi. Den har varit också. Den också. Spindeln. Jag vet dock inte när de har kommit ut, men jag har aldrig smakat en spindel i olika färger. Så lila, lila, blå, grön, orange och röd och massa färger. Alltså vi tar jättestort hus upp med i alla fall det här. Det här finns allt. Den orangea smakar apelsin. Jag tror att det var den orangea. Den typ gula smakar typ citron och sånt. Den blåa vet jag inte. Så. Spinnen går mitt emellan. Men vart i alla fall törstig av den. Vad känns det när vi äter upp? När jag har ätit upp den här. Att den tog ganska stor plats i min mun. Nu har jag tuggat ur mun. Och även fyllt på vattnet, för det tog nämligen slut. Ja, vad mycket vatten jag tycker. Vad ska vi ta nu? Oj, jag tar det här. Jag tror vi tar en smurf. Det är en smurf. Ja, så här med dagliv och allting och blå kropp. I alla fall, den smör. Oj. Den var seg. Smakar typ körsbär, något sånt. Jätte seg. Oj, förlåt för att jag smaskar. Jag är så. Det är samma sak med den här. Att när jag tuggar klart. Då så. Så. Kommer jag tillbaks. Nu är jag tillbaka. Och har tuggat ur den. Och så jag dricker vatten typ helt. Oj, jag var nära att spilla ut glasen. Nu kan jag vara lugn. Nu
Vi har 1, 2, 3, 4, 5 kvar. 2. 1, 2, 3. Nej, 5. Är det? Fast jag tror jag köper den här. Det finns ju sådana i typ rullar om man säger så. Jag vet inte om det är dock sådana här. De är ett seg att dra bort i alla fall. Den gula var sur. Åh! Den gula. Ja. Den gula var sur. Men jag... Jag själv gillar väldigt mycket sura godisar. Än så länge har jag inte varit så i alla fall. Jag ser lite nervös för den här. Den tar vi nog till sist. Eller så tar vi den till sist. I don't know. Ja. Oj, nu är det... Fyra, vänta. Fyra godiskar. Godisar kvar. Jag kör nog på... Chokladbananen. Jag gillar inte riktig banan. Fast tror jag gillar chokladbanan. Gul choklad. Åh, så här var min vit choklad här. Börja med den vita chokladen. Smaka. Oj, nu var det hes. Nu smaka. Alltså en vita. Smaka banan och choklad. Och alltså den gula då. Samma sak. Så här. Så. Så. Det här är turbarmband. Det Bysövriken här ibland. Det är två likadant. Jag kör på nästa. Tre godis kvar. Tre godisar kvar. Nu kör jag på den här. Blå. Fiskan. Ja. Tror man ska suga på den. Den var lite stark. Bara lite, lite. Det här är vad jag tycker. Jag vet inte vad den smakar. Och sen blir typ starkare och starkare. Ja, där blir den. Jag är nära på att spilla ut glaset nu. Den igen, fast det gjorde jag inte. Det gjorde jag inte förra gången heller. Smakade tandkräm, blåbär och så smakade den starkt. Tycker jag. Nu får jag nog ta och spotta ut den här. Så testar vi nästa godis. Tror vi köper den här. Och sen ni vet, skumbanan. Skumbanan. Jag tror det är så här typ. Ja, min lilla syster äter såna och det är typ rosa skumbanan här i. Men nu, choklad på och sen strössel.
Chokladöverdrag. Heter det så? Jag vet inte. Jag tror inte. Sådana här fanns när min pappa var liten, vet jag. Fast typ så långa. Om det här inte fanns. Typ, eller så. Om det här inte fanns. Ja, vi smakar. 1, 2, 3. Gud vad sega. Och glas, dessert och typ yoghurt smaken, tycker jag. Mm. Jag älskar den här chokladen. Oj, förlåt. Någon gång. Så är den. Nu måste jag nog hämta mer. Det står nämligen sunos. Eller, inte sun, men det står inte där, fast det är typ någon gubbe, typ kanske ska vara starkt precis. Så jag hämtar mer vatten för säkerhets skull. Nu är jag tillbaka igen, men en grej jag kom på. Tänk om den här inte är stark eller så är det bara som luras. Not no. Fast den fanns också i förpackning grön och gul. Jag har det i min godispåse i köket. Och den sedan var igen. Ja. Typ yummies. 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 Ser ut typ härpe. Kan inte läsa så bra om det inte står på svenska. Nu gör inte det. Saps. Nej, jag fattar inte. Alltså jag tror inte ens jag uttalar det rätt. Eller jag tror inte ens att det står så. Så ser den ut. Oj, hur blir det här nu? Så. Jag gjorde så, men ja. Jag öppnar. Säg inte att det behövs en sack till det här. Men ja. Det där. Jag behöver brottas. Nej. Oj, ja. Oj! Ja, lila. Ajis. Lila är min favorit färg. Vad ska jag köra? Jag är helt stark. Och inte ens god smak. Hade inte ens god smak. Vi gör så, vi hämtar de andra två och ser vi om de har någon annan smak. Nu så har jag hämtat de andra två, både den gula och den gröna. Oj, den gröna. De ser samma sak ut som den förra. Gräv. Fast med andra färger. Hoppas inte de är samma smak. Jag har bara smakat dem i onödan. För ew, vad äcklig. Den här var grön. Grön, okej. Okay. Grön, väldigt. Tror inte det syns hur grön den är. Fast... den förra var i alla fall inte god. Och så är det lila som är. Och så ett. Tre. Mm.
var värre än den förra. Alltså jag mår illa. Jag mår illa, hörni. Alltså det var inget gott. Men testa den här också. Det är fredagsfull. Mm, det är roligt. Allvarligt. Inte roligt. Jaja. Och nu samma sak som den förra. Så kom nej, då kan det vara så krom. Nej, hoppas den här är röd. Då kan det vara körsbett. Eller jordgubb. Men alltså de här förpackningarna. Förpackningarna säger jag så. Ja, den var röd. Nej, men den var röd. Eller, det säger inte smaken. Men jag hoppas på att den smakar yoghurt eller något sånt. Fast den förra. Alltså först bara helt okej. Först är den så. Den är... Smakar yoghurt. Men där var i alla fall inte lika som de andra två, fast jo, det var också jätteäcklig, men det var allt för idag. Oj, förresten. Alla de här. Vad är illa av så. Till och med två. De är inte klar. Och nu, på slutet av den här videon så säger jag. Förlåt, eller jag ber om ursäkt om den förra videons avslut. För vi bara hej och så råkar Sofia trycka av. Det var med Sofia, min kompis. Så råkar hon tyvärr trycka av knappen på kameran här. Råkar hon trycka av. Och det är ju så att den stängdes av. Så nu måste jag vina min mag lite. Men det var allt för denna gången. Hejdå! Eller denna. Den här gången. Hejdå! Det där gjorde de. Okej, det var allt för den här gången. Okej, det var allt för den här gången. Hejdå! Gud vad många avslut det var där. Trevligt. Hejdå!